Och välkomna till ett avsnitt av Minecraft Online på Mox. Och i förra avsnittet så började vi med en Tinker's Construct Setup. Tinker's Construct Setup. Och mitt system funkade faktiskt med transfer nodes. Bara det att det är en bugg i Tinker's Construct som visar att det är ingen lava i den här, även fast det är det. Det är också en bugg att lite grejer stannar kvar i smältorget fast det inte riktigt finns där. Så det egentligen funkade det, för jag ska stoppa in i Seared tanken istället, men ja, det funkade, men jag gjorde i alla fall en liquiduct eller fluiduct. Och man kan faktiskt crafta dem så här också med led och copper, så det visste jag inte, men nu är det fixat och nu funkar det. Och därför har jag gjort off camera lite ett broadsword. Och en pickaxe och en hammer i alumite. För jag vet att jag kan gå till Nether, men jag har bara hittat ardite än så länge. Så yay. Så att de kan jag mina med. Jättekul. Så jag kan ge en liten demonstration. Ursäkta för lite lag spikes. Jag har fått, jag vet inte därför, men jag får lite lag spikes kanske då och då. Typ sådär. Jag hoppas att det inte gör någonting. Nej, men så att den här är ganska snabb. Den är bättre än Iron Pickaxe. Och min hammer gräver då i 3x3 och den är också ganska snabb. Så den kan jag använda bra för branch mining och sånt. Vilket är kul. Men off camera så har jag också... Wow, du har fancy stuff på dig helt plötsligt. Jag vill döda dig. YOLO! Swag! Yes! Åh, han droppade. Lapis lazuli leggings och lapis lazuli sword. Okej, okay. Kan jag smälta ner det? Nej. Skit, kan jag smälta ner det? Nej. Okej. Okay. Man kan alltid hoppas. Men i alla fall så det var det. Men off-camera som sagt har jag också jobbat på en hangardesign. En design för att kunna göra våran hangar. Som för som inte vet det så ska vi bygga en militärbas. Och så jag har jobbat på en hangardesign. Så vi hoppar in i en creative world, värld, och kollar in den. Okej, okay, så då är vi i en då är vi i en creative värld. Och här är då min design som jag har kommit på. Jag är inte den bästa byggaren som ni kanske vet. Men jag tycker att den är rätt snygg. Jag måste bara ta bort den här skiten för att kunna titta på den bättre. Så att jag har typ byggt av quarried stone som ni ser här. Eller quarried block. Och jag tycker det ser helt okej ut. Men då frågar ni säkert, var är ingången? Rickard är en total idiot. Han har inte byggt någon ingång. Och den är inte på baksidan, men tada! I'm so amazing. Nej, men så då har vi lite drawbridges här från Thinker's Mechworks. Och de, när man applyar en redstone-signal som är då från wireless transmittern, så stängs de och öppnas de. Och så skjuter ut block då. Och så kan man disguisa dem som olika block, så man har ploppat in ett block här. Och då har jag någonstans, här har jag en wireless receiver som powerar de här två. Och så har jag, oops, en wireless receiver här, bakom en multipart. Så powerar de här två i mitten, eller de här två på sidan. Och sen så har jag exakt likadant på andra sidan. Och den i mitten så har jag en här. För att det bara gick hit annars. Och så när man drar den spaken så stängs de och öppnas de. Men ett flygplan kan inte komma igenom här för att det är för litet. Så du har den här för flygplan. Men den är fortfarande lite work in progress. Men så där kommer den se ut när den är väldigt klar. Och det är samma sak med drawbridges här. Men det här ska vara igentäckt och så. Men jag har mitt lilla enda problem. Oj, oj, oj. Mitt problem som jag har nu det är att vi har inte red alloy wire. Här är då två såna här. Vi har inte red alloy wire. Som är multipart. Så jag kan inte liksom på något sätt göra så här. Som jag har gjort med de här.
Så jag kan bara, jag kan inte göra så där med dem i covers. För då blir det så här. Och så gör jag så där. Och då sticker det ut och det ser jäkligt fult ut om man har många. Så att jag är fortfarande lite osäker på vad jag kan använda. Rednet Cable från vet jag finns, men de är inte heller multiparts i den här versionen. Så vi får se hur det blir. I värsta fall kanske jag bara får typ göra så här. Något sånt där. Att man får... Det ger i och för sig lite mer 3D-look, men jag vet inte. Det känns inte riktigt rätt. För då måste man göra det på den här sidan också. Där kan vi cover upp. Och så gör det på den här sidan också. Så där. Och det ser bara inte bra ut. Liksom, nej. Det ser bara helt fel. Oj. Det ser bara fel ut. Om man gör så här. Det ser också ganska fel ut. Inte lika fel, men fortfarande ganska fel. Men det är en lösning för att jag tittar på någonting annat. Jag bara kan göra sådär. Då kanske man borde göra sådär också. Så. Men ja, jag får komma på någonting helt enkelt. Men det här är stort nog för att flygplan ska komma ut. För er som inte har sett ett flygplan, här är en till exempel ett flygplan. Från Flansmod. Sådär. Och så kan man köra det. Kan man flyga, men jag är inte så bra på att flyga för jag... Okej, så. För att... Yeah. Men det var ett flygplan. Så tillbaka till Mox. Vi ska inte börja bygga än, men... Där är mitt annat flygplan som jag kraschat också. Men tillbaka till... Wow. Tillbaka till... Mox. Okej, så då är vi tillbaka på Mox. Och jag glömde lite berätta lite vad jag har gjort av kameran. Jag har också uppgraderat mina conduits till hardened energy conduits och börjat med en sån här hardened energy cell. Och varför jag har två energy cells? Det var att den här blev full och jag vill inte riktigt uppgradera till en sån här annan hardened eller så här elite energy cell, energy cube menar jag. Och så därför gjorde jag en hardened energy cell bara för att få tag i den här powern som den här windturbinen och solar generatorn får upp. Inte jättemycket power, men det är bra att behålla det. Och, men ja, vad hade jag tänkt göra idag? Jo, jag hade tänkt att i dagens avsnitt ska vi göra ett quarry. Vi ska sätta upp ett quarry för automatiserad mining. För att det är någonting jag behöver. Jag behöver inte jättemycket resurser, men jag orkar inte riktigt gå och mina, så vi sätter upp ett quarry. Ja, just det, men det är redstone torches. Oops. Så vad jag börjar med att göra lite är lite landmarks. Som man sen, landmarks som man använder för att göra ett quarry. Och för att göra ett quarry. Quarry är då en automatiserad mining. Det är så att ender quarry. Vilket är, woohoo, men den searchar området efter ores och tar upp bara det som behövs här. Kom igen, så kan jag... Ja, ni kan läsa här. Ja, ni kan läsa här ifall, pausa videon ifall vi vill fortsätta läsa. Men, ja! Men vi ska göra sån här vanligt quarry från Buildcraft. Så då kommer vi behöva massa iron, lite wood, cobblestone, vi kommer behöva guld och framförallt diamonds. Så vad vi börjar med att göra är en diamond pickaxe, inte en diamond hoe. En diamond pickaxe och så börjar vi med att göra 7 stycken wooden gears. Så 7 stycken wooden gears. Oops.
Så 7 stycken wooden gears. Sen gör vi 7 stycken stone gears. Och sen 7 stycken iron gears. Sen så ska vi göra 4 stycken golden gears. Så här. Uff, dyrt. Och sen 2 av dem, va? Yes. 2 av dem ska bli diamond gears. Så där. Och då behöver vi en bit redstone och sen har vi vårt quarry. Va? Antar att man får sätta ihop den själv då. Diamond gears och redstone. Så har vi ett quarry. Yay! Och ett quarry är då, använder då power för att mina åt dig. Så. Det drar rätt mycket power, men ja, vi har den här. Så att vad jag kommer göra är att jag tar den. Och så sätter jag den. Vad tog den vägen? Hamnar den i hoppen? Wow. Så sätter jag den där. Nu borde den charga väldigt fort på den här powern. Som är den här. Fast, ja, den kan bara ta in 400 RF-partik. Men ja, ja. Men så ska jag ta min hammer så vi kan gräva upp ett litet område under ytan. För jag vill inte ha ovanför ytan quarryt för att det förstör marken lite. Det gör bara ett stort fyrkantigt hål. Så, led. Så. Boop. Vad sägs som copper? Jag har varit inget. Nej! Jag tror den gick sönder. Vi har faktiskt ingen koppar. Nästan ingen koppar i alla fall. Men okej, nu är jag distraherad. Nu ska jag inte bli. Okej. Så. Den där caven verkar inte så bra för att göra det. Så vi sätter upp en cave här istället. Så vi går ner här i min lilla safe cave typ. Inte så safe, men ändå. Och så kan vi göra ett rum här. Det låter bra. Wow, hej då. Sådär då. Jag behöver lite levers. Det blir bra. Så. Anledningen till det får ni se strax. Men. Så ska vi börja sätta upp lite ett quarry här. Så vi börjar med att göra ut. Ta våra landmarks och vi gräver lite till. Så gräver vi ett stort rum. Oh nej. Nej, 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 nej. Så. Hammern är väldigt användbar när man ska gräva ut rum. Men nej, men stopp! Så. För du kan bara liksom, den gräver ut ett 3x3 area och så du kan bara göra så här. Och så blir det super speed mining. Den är också bra för branch mine och sånt som jag sa. Så där då. Och så kan vi börja med att jag vill få mitt quarry här. Så sätter jag en landmark här. Så sätter jag en lever så. Och så går vi åt det här hållet. Let's go. Och så går vi ett par block hitåt. Tills den här blua. Tills den blåa linjen har stannat och försvunnit. Och där sätter vi också en landmark. Och sen så går vi så från den landmarken så gör vi en till, så sätter vi en till linje där och där ska den här då gå och där ska vi, och så går vi, följer vi den och så sätter vi en till landmark. Men jag är strax tillbaka när jag har gjort det för det här kan ta ett tag. Vad fan är min gravestone då? Vad fan är min gravestone? Jäkla lava. Men min gravestone. Nej.
Jag orkar inte. Vad fan? Jag får ingen gravestone när man dör. Burn to death, eller hur? Borde inte mina items droppa då? Kom igen, jag hade ju fan allting. Typ en miljard. Mina pickaxe och allting. Alltså, vad fan? Nej. Nej. Jag hade ett quarry på mig. Nej. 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 Det här är... Nej. Nej, bullshit. Nej. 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 Det här är inte kul. Nej. Jag hade min jetpack. Ja, det verkar som om det kanske blir en lite kortare avsnitt idag, för jag måste gear upp. Jag måste skaffa allting igen. Jetpack. Det är andra gången. Det här är tredje gången jag ska göra en ny jetpack. Och så... Jag har dött 25 gånger. Kan jag typ kolla / deaths. Ja. Vi avslutar avsnittet här. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa video. Då har jag förhoppningsvis gearat upp och då kan jag fortsätta med att bygga vårt quarry. Hej då.